Hallå! Kenneth Fransson på Traktor Power igen. Och det är dags för följarnas powerklipp. Häng med! Kolla den här snygga bärgningen av Sampo 600-tröskan. Och spana speciellt in killen som knuffar på. Det är ju han som gör det alltså. Nu snackar vi avverkning från signaturen Älsklingen på Snapchat. Och visst, det är ju en Ford från Major. Men frågan är, kommer den att lyckas? Ja, applåd! Det här gick ju kanonbra, precis som planerat! Nu är det dags att drömma om den kommande grässkörden. Det tycker i alla fall Oliver Gustafsson. Och här har vi en Messi Ferguson och en Butterfly. Det här går undan. Har du fortfarande snö? Då kanske det här kan vara någonting för att få lite fart och kul. Åh, vilken skön burnout i Lidköping. Känner du igen traktorn? Det verkar vara en kändis. Och så har vi lite kallstarter såklart. Har du själv powerclip? Se till att skicka dem till Traktor Power på Insta, Snapchat eller Facebook. Vi ses igen!